De leker med äktenskapet, stark kritik mot ny tv-serie och Spice, drogen som lagen inte kommer åt. Tack så mycket. Det går ju faktiskt inte en dag numera, känns som, utan att man ser svarta rubriker kring Spice. Man får intrycket av att det här är någon slags okontrollerbar epidemi bland ungdomar. Och Johnny, jag vet att du har varit fast djupt ner i Spice-träsket. Ja. Precis just nu, om du bara kort skulle kunna säga hur du ser på drogen idag. Ja, det är en dödsdrog. Den tar över både kroppen och psyket och man fungerar inte som man ska i samhället. En dödsdrog. Det är någonting som vi kommer debattera senare i programmet. Och vill du som tittar delta i någon av våra debatter på sociala medier så gör du det gärna under taggen SVT-debatt. Men nu tänker jag mig att ni ser mig i full brudutstyrsel här. På läktarna och i bänkraderna sitter tjocka släkten och jag ska gå fram till altaret och säga ja till en man som jag aldrig någonsin sett för. Alltså på riktigt, gifta mig med en komplett främling. Precis detta gör sex singlar i SVTs nya program Gift vid första ögonkastet. Men när träffade du den här killen första gången då? På bröllopet. På vixen. Du kunde inte träffa honom. Nej, jag vet inte hur han ser ut, jag vet inte hur lång han är. Jag vet inte hur han låter. Det här känns ju lite som en chansning faktiskt, om jag ska vara ärlig. Ja, men vet du, det är ju precis det det är. Det är ju en chansning. Okej. Okay. Jag vet inte vad jag ska säga. Hej farmor, det är Mikael. Ja, hej Mikael. Jag har lite nyheter att berätta. Jaså, ja. Nej, men det är som så att jag ska gifta mig. Jag blir stum. Det är ett kärleksdokumentär eller ett experiment. Och jag vet ju inte vem hon är eller hur hon ser ut. Va? Du skojar med familjen. Nej, jag skojar inte. Att gifta sig med någon man aldrig har träffat, det är helt galet. Ja, Mattias, helt galet. Varför gjorde du det? Ja, det är ju helt galet. För mig har det varit mycket en nyfikenhet. Och jag kände väl att jag stod och stampade lite i livet. Och Min drivkraft har alltid varit att ta ett steg vidare och att utvecklas. Och liksom blunda lite för de här rädslorna som jag tror många går och bär på. Vi har alla våra rädslor. Och just att gå in i en relation och sen att ta språnget och gifta sig, det är ju hur stort som helst. Det är ju som jag säger, galet. Så att för mig har det varit, när jag väl klev in i det här projektet, så var det lika mycket en inre resa som att få träffa en person som jag aldrig träffat förut och lär känna den personen och få en månad på sig att lära känna den personen. Så att, Jag säger galet säger du själv, ja. Eva Russ. Jag vet att du skrädde verkligen inte orden. Nej. Du stannar inte vid galet. Koko och dynga, och det känner du när du ser programmet. Jag har inte sagt dynga i och för sig, men jag tycker att det är puckat. Vad är det du stör dig på? Nej, jag tycker att SVT med den här programformen har förflyttat sig till medeltiden. De vill ge en bild av att vi ska utrota den romantiska kärleken som vi människor har högaktat världen över och ägna oss åt resonemangsäktenskap. Och vi tar ifrån individen den egen inre tillväxten. Jag får inga ord för det här. Jag kan känna mig både ledsen. Mattias säger ju att han verkligen, verkligen ville göra det här. Ja, jag vet. Jag hör vad han säger. Men för mig som psykolog och psykoterapeut så tycker jag att det är extremt oetiskt. Jag tycker det är extremt oetiskt av de experter som är med, som lyder som jag under Socialstyrelsens legitimationsgrundande utbildningar, där vi alltså ska hjälpa människor att växa av egen kraft. Här har vi experter som sitter och väljer ut en partner som du inte har träffat förrän en minut innan du ska gifta dig. Och det är dessutom ett äkta giftermål. Det vore en grej om man låste in de här människorna i typ Big Brother-hus, där man fick lära känna varandra och sa, ni har månad på er, sen får ni gifta er om ni vill. Men att börja att gifta sig med varandra, det är fullständigt koko. Det är dumt. Det finns inga ord för det, tycker jag. Du får ju släppa in då, för det är ju precis, för er som inte har sett programmet, så är det en expertgrupp som är med och matchar fram de här paren. I expertgruppen sitter det en präst, en psykolog, en terapeut
Och en beteendevetare, Maria, det är du. Stämmer, ja, just det. Ja, men och, vilken kritik du får. Ja, den var svidande. Men jag måste faktiskt verkligen hålla med Eva i en sak hon säger. Och det är att hon säger att vi ska hjälpa människor att växa och utvecklas. Och det är precis vad den här programidén handlar om. För vad vi gör är att vi hjälper människor som har letat efter sin kärlek, letat efter en livskamrat under många, många år. Vi hjälper dem att med professionell hjälp att hitta en eventuellt livskamrat. Och jag skulle inte vilja säga att vi egentligen har några svar på det här programmet, utan vad vi gör är att vi ställer en fråga. Går det att men ta hjälp? Du hörde ju Eva säga att ni föraktar den romantiska kärleken. Det är oansvarigt att använda människor på det här sättet och så vidare. Ja, och det är precis... Vad har du för svar? Vad vill du säga till Eva om det? Det som är så spännande tycker jag är att vi gör precis tvärtom. Vi lyfter fram kärleken. Och har man sett programmet så tror jag att precis det man kommer att märka. För första gången jag hörde talas om programidén så reagerade jag också. Men sen, när jag satte mig in i programmet och dessutom fick se den danska förlagan till det hela, då sen kände jag att det här vill jag vara med i. För jag såg att man värnade om kärleken och man hjälper människor att hitta en livskamrat. Jag tycker det är fullständigt bullshit som du säger. Jag är ganska vetenskapligt påläst. Jag forskar kring singelskap. Och den romantiska kärleken, alltså kärleken är en kemisk utlösning i hjärnan, i det gamla reptilhjärnsystemet, där vi får dopaminduschar, alltså välbefinnande duschar, när vi möter en person som vill oss någonting gott, som vill oss någonting väl, som är nyfiken, som är intresserad, som använder hjärnans söksystem till att vara genuint intresserad. Det handlar även om dofter, det handlar om ögonblick, det handlar om ögonkast och sådana saker. Och det kan man inte liksom med tankens kraft av fyra experter, eller så kallade experter, få en person under en stressfull situation dessutom, som ett bröllop är. De flesta som gifter sig är ju knäsvaga av stress fast de har valt sin partner själva. Här har ni personer som ska gå och gifta sig på riktigt i Svenska kyrkan, eller om det är borgerligt, det vet jag inte, med en person som de aldrig någonsin har träffat. Och det är en sak att experterna säkerligen innan giftermålet har jättebra kunskaper på fötterna kring det här. Men varför ska man gå då så pass långt så att man ska gifta sig? Det här kan ju ligga de här deltagarna i fatet livet ut. Man kan bli utskämd. Menar, TV och media är jättebra på det här. Man kan känna sig som en dummerjöns. Ja, men då får vi fråga. Är du rädd för att bli betraktad som en dummerjöns, Mattias? Nej, det är jag inte. Absolut inte. Och jag hör ju också vad du säger här, Eva. Men jag har ju varit så otroligt uppbackad utav Baloba som producerar här SVT. Och jag har varit ute i singelsvängen ganska länge och kom aldrig till skott. Det fanns en rädsla liksom att när det kom för nära så drog jag mig undan och lät det liksom dö ut. Och det här var en rejäl spark i arslet för mig. Och men måste man gifta sig med varandra för att man ska kunna lära sig? Jag tycker att det finns en tyngd. Det finns en stor vikt att ha en ring på sig. För jag tycker att det är att leka med någonting som världen över för de flesta människor är en av de största händelserna i livet. Att man hittar i sina ögon perfekta partner. Och då finns det ju andra sätt du kan utforska. Jag är KBT-psykoterapeut. Där handlar det om att man ger rodret till klienterna. Att ni får utforska själva och hitta nya tankar, nya beteenden. Här är det yttre former som gör att ni ska gå gift er. Alltså det är verkligen koko. Det är så puckat. Det som jag tycker är fint, det som vi fokar på här, när man är ute i svängen och rör på sig, då är det ofta attraktioner man går på. Men här har jag verkligen chansen att lära känna en människa. Så säger folk i många andra länder där det är tvångsäktenskap på det här sättet. De flesta resonemangsäktenskap världen över idag är faktiskt att vara ondo. Titta världen över och se hur folk lider i detta. Ja, men nu, ja, vi är ju vuxna människor som har klivit in i det här. Och jag kan ju säga, när allting började så visste jag inte riktigt var vi var på väg någonstans. Utan just det här med giftermålet kom en bit in i processen. Att vi fick höra. Ja, du lurades in i det just det här upplägget? Ja, då fick man, eller lura ska jag inte säga. Men jag sökte och men just så TV funkar, att har man väl fått in foten och alla vill bli bekräftade och det är häftigt att bli lite kändis och det är häftigt att få sina 15 minuter i rampljuset, så säger man oftast inte nej. Det är precis som en god försäljare, att man får folk att säga ja, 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 ja. Och sen är man fast i nätet och kanske inte törs backa ur. För då hamnar det så mycket skuld på ens axlar och skam och det kostar så mycket pengar och nej, inte kan du lämna oss och svika oss nu. Så det tycker jag är från SVT och programformatet också. Vi ska släppa in SVT absolut alldeles snart. Jag vill bara börja med Bahare Andersson som sitter här bakom. Jag vet att
du har sett första avsnittet. Ja. Inte är sugen på att se mer. Nej, jag har ju sett faktiskt 20 minuter och jag pallade inte mer. Vad är det du... Det som har ju sagt att det är en av deltagarna som pratar med morfar eller mormor att skoja med mig. Jag tyckte att SVT håller på att skoja med hela svenska folket. Att visa, alltså göra sådana fiktiva, amerikansk inspirerande makeover-show. Det i förlängningen så kan det bli att man spelar dem i händerna som har ju mindre goda avsikter. Vi vet ju att det finns ju kontexter så att de patriarkala strukturer präglas i de kontexterna. Att det är tvångsgifte, det är arrangerade äktenskap, barnäktenskap förekommer. Alltså jag tycker att det är för mjukat alltså, inställning till en sånt den tv-program. Till en... Du tror inte de har tänkt igenom alla de här Nej, grejerna? Nej, det har då? De inte gjort. Men... Utifrån själva programmet kan jag säga det att det också visar att Sverige blir mer och mer generösa mot en arrangerad äktenskap och förklara att nej, då, även i Sverige svenskar kunna inte alltså, klara av men då, att hitta där får jag kärlek. Flera frågor att ställa till Peter ja. Nyrén som är här från SVT just. Har ni öppnat dörren mot tvångsäktenskap och arrangerad äktenskap här? Nej, det tycker jag ju inte. Det är ju långt ifrån de några sådana patriarkala strukturer eller den typen av traditioner som det här programmet handlar om. Utan det handlar just om vuxna människor som har haft det svårt i det som är den datingkultur som finns idag där man söker vidare. Vi har 2 miljoner singlar i Sverige som hela tiden som söker efter på olika sätt efter de här relationerna. Och att den datingkulturen, det här programmet ställer den frågan, är det inte så att om du går in i en relation med någon som, precis som Eva säger, hon har rätt i mycket där att du ska hitta någon som har positiv inställning, som du är nyfiken på, som du är beredd att lära känna, som du kan göra i det här sammanhanget. Och det är det vi har tyckt varit intressant att berätta om och se, kan du bygga en långsiktig relation på andra premisser än det som är det här flörtandet och ständiga dejtandet bara genom den insatsen av att satsa på ett förhållande. Men ja, vi behöver det. Alltså jag måste poängtera att det är tvångäktenskap och arrangerat äktenskap är inte samma sak och det finns ju ingen spår i tvång i själva programmet. Jag håller med även om att det finns ju små likheter. Men att ni tar ju alltså hela detta i ett form av förutbestämmande äktenskapstester i 4 veckor. Ni tar ju friheten av individer. Klart i svåra situationer kan man ha ju alltså gå igenom dating-sajter men det alltså själva resten av processen ska ligga på individen att bestämma själv. Kan man förmedla att gå ju första steget i bekantskapet, det är helt okej, jag kan förstå det konceptet. Men att kommer och alltså, vem kan vara expert på min kärleksbehov? Inte en beteendevetare eller en präst. Det jag som individ kan bli kär, som precis Eva säger det. Att arrangerat äktenskap som tolkas i det programmet som ett frihetsgörande tycker jag det är absurd. Det har ju gått över gränsen. Men det blir ett romantiskt skimmer över det här då som du ogillar starkt. Ja, jag tror inte att det kommer att innebära att vi säger att just tvångsäktenskap eller något annat. Men ett arrangerat äktenskap eller resonemangsäktenskap. Ja, vad vi gör är ju någonting annat som baserar sig på just den här ordentliga genomlysningen och intervjun och intervjuerna av vilka behov, vilka intressen, vilka värderingar har man gemensamt som de... Men gör inte, nu tänker vi oss för situationer där föräldrar också letar partner till sitt barn. De försöker väl också ofta i goda avsikter hitta just det här? Ja, men det är ju inte det handlar om här. Det är vare sig föräldrar eller släkter eller annat som gör någonting, utan det är ju de här individerna som har bestämt sig för att vara med och göra det här prövet för och att överlämna se, kan det få bra konsekvenser för deras relationer. Men varifrån kommer idén? Vem har hittat på den urbåta dumma idén att de ska gifta sig? Som jag sa, man kan vara inlåst i ett Big Brother-hus, man kan umgås, man kan åka på semester 3 månader tillsammans och sen fatta beslutet själva. Ni tar ju ifrån, alltså det tycker jag att omyndigförklara, det är ett övergrepp mot vuxna människor att de måste gifta sig. Och
det är dessutom det äkta giftermål. Men Eva, du förklarar folk här nu och kallar dem knäppskallar och allting. Och det tycker jag är väldigt tufft av dig att bara reagera och bedöma så här från höften. För att det är inte så att vi omyndigförklarar dem på det viset. Men ni väljer ju en partner som de inte har träffat. Alltså varför det skulle vara bättre att skapa en situation som ett Big Brother-hus? Där du får välja lite själv. Nej, Det som är ju det att Eva, det här ceremonin i sig, varför vi har tyckt att det här har varit intressant, det är ju att ceremonin i sig, att ställa sig framför någon och vänner och bekanta och säga det här är viktigt för mig, jag är beredd att pröva den här relationen, har haft en kraft i sig som sätter någonting igång. Peter, är det viktigt för dig att träffa? Vänta lite Eva, för Peter, bakom dig så sitter René och... Ja. Jessica, ja. Ni är singlar, ja. Eller hur? Ja, jag är singel och jag är terapeut och jag kan inte hålla med dig. Men skulle ni kunna tänka er att göra samma resa ja, som Mattias? Jag blev väldigt, väldigt berörd av det här programmet. Väldigt berörd, för jag tycker att det finns en fin grund. Jag tycker att de som är involverade och är med i programmet, det finns den frivilligheten. De har sagt ja och vill ta det till ett commitment istället för att man... Så ja, försöker med inte... sajter och jag måste säga det att jag tycker inte det funkar. Men Jessica, skulle du kunna vara med, tror du? Inte än. Men jag tänker att när jag kanske närmar mig 40 och inte har hittat någon, då skulle jag kunna vara med. Men inte i dagsläget. Jag tycker ändå att det är 2014. Det finns miljontals av dejtingsajter. Och som sagt, det var 2 miljoner singlar. Detta är ett sätt att hitta. Och skulle det vara ett program som heter någonting att vi träffades med hjälp av beteendevetare och sexologer, skulle vi titta då? Nu står det gifta vid första... Eller gift, ja, du menar att den kittlande sensationen behövs också? Vet ni får stöd faktiskt av de som tittar på programmet. Någon har skrivit till oss här nu under programmets gång. Lolita, förälskelse och lust är den sämsta grunden för äktenskap. Man kan även lära sig att älska. Ja, då går man på det här resonemanget då, Eva, där. Vilket resonemang? Resonemangsäktenskapsidén helt enkelt. Att man försöker bortse från lust. Absolut. Och gifta sig på andra grunder. Ja, ja. Men det jag tycker är så liksom, koka de här projektet, det är just det här att vi har så mycket vetenskap kring hur vi människor tänker, hur vi utvecklar, hur vi kan förändra våra hjärnor och våra beteenden. Och att då börja med gamla metoder, att man ska liksom binda fast någon liksom i en ring eller i ett äktenskap och sen har du 4 veckor på att förändra din hjärna. Det stämmer inte då om man tittar på hjärnvetenskap och kognitionsvetenskap. Det är det som verkar så dumt. Mikael, alltså. Du har sett programmet eller funderat över det också, men du tycker att SVT håller på att förmedla osunda värderingar här. Vad är det du tänker på? Jag vet inte riktigt om jag har sagt det. Jag tycker inte att programmet i sig är så pass stor sak eller att det är en stor problematik kring det. Jag tycker att SVT är myndiga nog att bestämma själva vilka program de gör. Men att leka med äktenskapet faller inte dig i smaken? Ja, men alltså, däremot så har vi ett väldigt stort antal skilsmässor i Sverige och det är någonting som man ändå bör se över. Antalet skilsmässor ökar för varje år och det är väldigt många som far illa i det. Och där har man ju som public service ändå ett ansvar att kolla på vad det är man förmedlar ut. Och likaväl som att SVT har ett ansvar att bejaka demokratin så har man också ett ansvar att någonstans upp... Men här gifter de ju ihop folk, i första hand i alla fall. Ja, alltså giftermål är väl jättebra. Inte fokus på skilsmässan menar jag. Nej, men giftermål är jättebra, det tycker jag absolut. Men jag tycker att man ska gifta sig i ett utgångsläge om att man tror att det ska hålla och inte för att man hoppas på en smärtfri skilsmässa i värsta fall om det skiter sig. Vad säger du om det, Maria? Jag tänker just det, att det är precis vad vi har. Vi har utgångsläget att det ska hålla. Det är det vi strävar efter. Det är därför vi har lagt ihop de här olika expertiserna. För att de mesta möjliga hitta en bra match. Och att göra, ska man säga, motsatsen till speed dating. Att istället vi har en slow dating. Här får man möjlighet att lära känna en människa på grunden, med äktenskapet som en början, för att vi helt enkelt ska båda två visa vi vill samma sak, vi har samma mål. Och det ligger ett stort allvar i det, och det allvaret behöver man med sig in i den här vägen när man lär känna varandra. Mattias, det var faktiskt så att redan i måndags när första programmet visades så fick vi som såg det veta vem du ska gifta dig med. Stämmer. Men vi har fått tillåtelse att visa när du för första gången träffar din blivande fru, alltså vid er vigsel. Häftigt. Är han där uppe nu?
Börja böla. Hej, hej. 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 Mm. Det här är ju ett tag sedan inspelat och klart. Det är ett tag sedan, men det där väcker känslor alltså. Mm. Ja, jag förstår det. Mm. Och då är ju frågan hur länge de där känslorna eventuellt håller i sig. För vi vet ju då att i experimentet så efter 4 veckor ska ni ta beslut och det är ju redan taget. Mm. Så hur är det? Har du ring eller hur ser du? Ibland har jag ring, ibland har jag inte ring. Så att det där får ni, det, ni får följa programmet och kika på det där. Du får ingen förhandstips idag, va? Nej, inte alls. Men jag kommer ihåg det här, jag var livrädd. För att jag tänkte in i det sista att det kanske var någon ploj sådär. Och Baloba hade varit inblandad i det här och jag var lite osäker på att min tilltänkta skulle komma med flor. Och komma fram med längs altargången hela vägen fram där. Och sen lyfta på flor så stod Peter Settman där. Men det var på riktigt. Och det var ju helt fantastiskt där. Så att, det är ju, Bahare, du smälter inte när du ser det här, man brukar eller? Få frågan ibland om det fanns attraktion här emellan, men jag känner mig så det här var tillbaka på skolgården när man stod på lunchrasten och skulle gå fram och fråga chans på den sötaste tjejen på hela skolan. Så att, jag var... Men du, man vinner inte ditt hjärta här ändå. Är detta är på riktigt eller inte. Det är arrangerad äktenskap. Att man verkligen kommer... Alltså jag fattar inte hur kan man vara ju med. Alltså det måste jag säga. Att jag pratar inte om tvångsäktenskap. Mm. För att du upprepade tvångsäktenskap 2 gånger. Jag har poängterat att det är inte tvångsäktenskap. Tvångsäktenskap och arrangerad äktenskap är inte samma sak. Men arrangerad äktenskap, jag känner att alltså det är en... Någonting som vi blir bara mer och mer generösa. Det finns ju ett annat show, amerikansk show, som visar polygami, en man med 4 fruar. Eller SVT efter det att göra sådana program. Eller, det vi tappar in det här nu. Alltså, arrangerad äktenskap, det betyder att man tar ifrån friheten och bestämmelse för den individen. Hur menar du då? Vi tappar individerna för att vi går alla omkring och bär på rädslor. Som vi liksom aldrig utsätter oss för. Och jag vet att 6 personer, sex deltagare, så har verkligen gått ur sin trygghetszon och varit beredda liksom att ta det där klivet. Och att liksom, det livet, jag tror livets mening är att ge sig själv den bästa möjligheten, alltså, bästa chansen till jättebra. Utveckling. Jättebra, jag tycker att det är så spännande att man gillas den arrangerade äktenskap i den kontexten, men om det ska hända i ett annat kontext och det blir skandal. Så att det men jag tycker att du tappar individen. Kan du hoppa bungee jump istället från världens högsta? Alltså det är ett utmanande. Ja, men det är inte alls lika läskigt. Det är inte alls lika läskigt som att gå in i en relation nu. Vad vill du säga? Ja, nej, jag tänkte bara säga det att jag jobbar ju med singlar. Så jag träffar singlar varje dag och de är enormt rädda för att träffa den rätta. De är enormt rädda för att ta det steget. Så jag tycker det här är helt fantastiskt. Jag skulle själv vilja vara med. Tänk att träffa den rätta. Men det här att man behandlar liksom äktenskapet så här lite lekfullt? Nej, jag tycker det är bra. Jag tycker det är helt tvärtom. För grejen är att det är individen. Man väljer ju själv om man vill vara med eller inte. Jag tycker inte det är något fel överhuvudtaget. Men ursäkta mig, jag tycker att vi tappar en sån viktig poäng. Det alltså individen väljer inte själva. Det är experterna som ser ihop det, alltså matchar ihop det. Det är det som är väldigt viktigt. Du vet ju inte vem du ska träffa. Man är livrädd när man kommer ju in i. Så det har ju faktiskt väldigt svårt att förstå. Den rädsla, hur kan man hålla den rädsla och sen gå ju in i ett äktenskap? Det är ett äktenskap, ett giftermål, utan att du vet vem den personen är. Sista ordet här, nu får du svara. Nej, jag tänkte bara säga det sista här nu, att med äktenskap så får man en så stor respekt. Och genom den respekten så hedrar man det på ett helt annat sätt. Det är inte som att träffa singlar ute på krogen eller gå på speeddating eller vad som helst. Det är lite löst. Det är typ som bungee jumping som du säger. Men just med äktenskapet så blir det en tyngd på det hela och då tar man det på ett helt annat sätt. Jag kan vara så expert på att veta vad Mattias har för kärleksbehov. En beteendevetare eller en präst vet vad är mina behov. Alltså du menar att det är de individerna har ju ingen... Vi låter Mattias prata för sig själv istället då, men bara allt sammantaget. Allt sammantaget. Var det bra eller inte att vara med i det här? Skulle jag få chans att göra om det så skulle jag göra det. Okay. Jag har lärt mig jättemycket och är oerhört tacksam faktiskt. Och vi får följa dig om vi vill eller inte om vi väljer den vägen. Tack så mycket för att ni var med i debatten.